Hälsoparlamentet, det är en färdig metod för ett hälsofrämjande arbete i skolan. Metoden är utvecklad och testad av både lärare och elever. Metoden handlar förstås om hälsa, men även om delaktighet och lärande. Metoden består av 9 olika hälsofrämjande faktorer, såsom goda relationer och studiero. Elever har rätt till inflytande över sin egen skolmiljö. Det står i skollagen. Det här ska ni lämna in en enskild skriftlig. Till stöd för metoden finns 2 läraranledningar. En för högstadiet och en för gymnasiet. Med tydliga instruktioner och steg för steg för genomförande. För att underlätta arbetet finns filmer för personal och elever. En verktygslåda med elevövningar på individ, klass och skolnivå. Samt en tillhörande metodbank. Till varje hälsofrämjande faktor ger experter och organisationer information och tips om det aktuella området. Har du som elev någon gång funderat över hur din delaktighet har påverkat ditt mående i skolan? Vid Skolforskningsinstitutet så har vi då sammanställt forskning om studiero och jag tänkte att jag skulle dela med mig lite grann av dem. Det faktiska arbetet, det genomförs på mentorstiden och via elevrådets arbete. Men glöm inte att det hälsofrämjande arbetet, det är en del av skolans systematiska kvalitetsarbete. Och det är hela skolans ansvar.